Mitt ämnesen skakar. Vad är det som är på gång? Jag ser ut fönster. Det är en konversation. Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? Desde la colonia La Presa, ciudad de Catepec, México. Sonido Voyager. Mi tema se escoca. Vad är det som är på gång? Jag ser ut fönster. Det är en konversation. Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? Vad är det som är på gång? Jag ser ut fönster. Det är en konversation. Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? Jennifer, vill du spela patiens du eller med mig? Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till?
Tagueo. Du verkar sugen. Ska vi ta en omgång till? En omgång till.